Maronga Faraha är en färgstark person som genom sitt engagemang har fått betyda mycket för många, både i Bureå och i hemlandet Kongo. Precis som för de flesta av oss så har pandemin också fått konsekvenser för Maronga och den verksamhet hon har. Ja, väldigt mycket. Men ändå, mitt i allting, är jag ändå tacksam att 2017 fick jag möjlighet att kunna besöka Kongo efter många år utan att komma dit då. Bland annat att kunna besöka den skolan som jag har, ja, som jag har startat där med hjälp av Pingstkyrkans i Skellefteå, som består av kostnader för mat och medicin för de här barnen som går på den där skolan. Och jag har i samband med den här second hand här, och har vi också som kallas fadd-verksamhet, där en skyldig person kan vara faddet ett barn i Kongo, när man betalar en slant som går direkt till de här barnen, att vi hjälper runt 520 barn runt om Kongo. Och när jag besökte Kongo där, att kunna kolla hur det går med de här projekten, jag fick möjlighet att kunna besöka en fängelsen. I fängelsen satt många barn som hade kanske snattat på marknaden. Många av dem har förlorat föräldrar inom kriget eller kanske någon sjukdom. De förlorar sina hem och det hamnar barnen på gatan. Och när jag besöker den här fängelsen då, och ser hur barnen hade där nere, då känner jag att någonting ska bli. Men vad visste jag inte riktigt. Så jag började bråka med myndigheterna och ja, det var inte enkelt möte, men jag är tacksam att jag gjorde det. Så där när jag kom hem, då kände jag att min hjärta brister verkligen. Jag vill göra någonting. Jag vill inte att de här barnen ska fortsätta vara där. Så jag fick möjlighet att följa med på en resa till Rumänien och besökte en verksamhet där de jobbar med barnen, föräldralösa barn, Camille Felix Center där. Och då kände jag att ja, men varför inte göra samma projekt i Kongo? Så då startade jag 2019 startade en föräldrahem eller föräldralösa barns som vi kallas barnhemmet då. Så och den har vi tagit ut barn från fängelsen och har vi fått även många barn som har förlorat sina föräldrar som också levde på gatan. Så idag har vi runt 36 barn i den här. Och då började jag fundera nu här med pandemi att oj då, hur ska det här gå? Jag har nyss startade familjehem och nu kommer pandemi. Och vi är beroende av alla gåvor som kommer in när vi ska kunna sälja. Och framförallt att kunna nå ut många fler. Då är jag beroende att kunna nå ut. Att vi går ut och berättar till företag. Man har möten med många olika, jag menar föreläsning och sådär. Att berätta om de här projekten. Men man kunde inte få den möjlighet att kunna göra det. Så då började jag fundera att ja, det här kommer inte gå. Tänk om vi måste kunna lägga ner. Men tack och lov, det har varit väldigt många som varit engagerade. Både här på second hand och är många som har gett gåvor. Bland annat Pingstkyrkan i Skellefteå. Alltså, kyrkan här i Bure, Svenska kyrkan här i Bure har gjort många fantastiska arbete där de har tagit speciellt kollektgåvor som skickas direkt till barnen. Och vi har klarat oss. Så vi har inte behövt lägga ner. Men vi skulle ha planen att kunna bygga egna, alltså som barnhemmet. Och då vi vill gärna bygga stora platser åt de här barnen. Men byggprojekt har stått lite stilla. Och där har vi lite ja, utmaning hur vi ska lyckas och hinna med. Men jag är inte rädd. Jag tror att Gud har planer. Ja. Och drivkraften för att göra det du gör, vad är det? Oh. Jag tror att det som driver mig mest är att jag själv är förledare. Så jag ser att jag vill gärna ge något det jag gör idag, att jag skulle kunna ge vidare. Att mina barn får se att det finns ingenting som man bara får. För att bara sträcka upp händerna. Man måste göra någonting. Och det handlar om att kunna ge sin tid. Att kunna vara den som lyssnar. Att kunna vara den som både ge och få. Och
jag tror att ja, det är svårt att veta riktigt vad som driver mig, men jag tror med min tro så vet jag att det är den som jag gör idag. Gud har planer med det hela. Men någon gång när min dag är slut här på jorden, så alltså jag vet att jag har gjort någonting. Jag är inte predikad, jag kan inte predika. Jag är inte någon som kanske, ja, är duktig på att prata för att, ja. Men jag tror att Gud har lagt in någonting. En gåva som jag vill gärna att det ska kunna synas här på jorden, så länge jag lever. Ja, om vi säger så här, man kan predika på olika sätt. Jo. Du predikar på ditt fantastiska sätt. Jag hoppas det verkligen. Ja. Som når folket kanske bättre än det vi säger vanliga predikningar. Ja, jag har förstått det. För att i min värld finns ingen varka icke-troende och troende. Utan att jag ser människa. Du ser människa. Och det spelar ingen roll vilken land man kommer ifrån. Det spelar ingen roll vilken kön man har. Utan att jag ser människa. Och då tror jag att varenda den lilla människa, Gud har lagt någonting i den. Och hur kan jag nå honom? Jag kanske inte kan, jag menar, gå in och se hela människan. Men jag kan visa kärlek. Genom att tala gott. Genom att kunna visa, vägleda den person. Och kanske en dag den kan få också se att, men oj då, jag trodde att jag hade sämre. Men det finns värre saker. Ja. Och hur kan man vara tacksam för livet? Jag vill tacka livet. Ja, verkligen. Om vi till sist bara då tittar lite framåt. Hur känns tankarna inför framtiden? Pandemin kanske är på väg att besegras på något sätt. Mm. Tänk ändå. Jag har sagt till min man att tänk när man skulle slå på tv någon dag och få dem säga att äntligen är pandemin borta. Att få gå till normalt, att man får komma tillbaka och få vara den hur vi hade här för ungefär 2 år sedan. Att man får börja mötas igen. Då har jag pratat med många av barnen som vi har mött på Marongas Hörna som säger, men när ska vi börja träffas igen? Marongas Hörna, det är inte bara mötesplats där vi får komma och träffas, utan det är mycket mer. Man saknar det. Och många av dem som har varit där som ledare också, många pensionärer, jag menar så, de saknar det här gemensamt. Och jag tror att vi alla längtar till någonting gott. Det är glädje att vi inte har tappat hopp, för det skulle ha varit att det kommer inte bli något bra. Men vi tror alla att efter det här, det kommer någonting gott. Så jag sa att mina barn när det började med pandemi här, att min folk började, ja, plumsa på med alla toapapper och allting. Men jag sa att mina barn, du vet, ja, men visst vi kan handla, att vi har mat, men jag tror inte att det går under för att vi inte har toapapper. Så det finns andra saker som kan vara bekymmer. Men det enda vi kan göra det är att be till Gud. Att oavsett vad vi går igenom, att vi inte tappar tro. Och att man glömmer bort att Herre finns där. Mm. Att han ska hjälpa oss. Det är synd att folk behöver dö. Men vi alla människor, var och en har sin resa och vilken resa man tar. Det finns de som flyger, en del cyklar, en del går. Så vi är alla på resa. Mm. Och den här pandemin är inte där för att vi alla ska dö samtidigt med pandemin. Det tror jag inte på. Så jag hoppas på något bättre. Men man vill gärna att det ska gå fort. Som människa är vi ganska otåliga. Ja. Men man får lite som gör att man blir glad av det. Att, jag menar, det är inte bara jag som har bekymmer. Det är många som delar med mig det här. Som att vi hjälper så åt att orka kämpa. Ja, men då säger jag tusen tack till Maronga och önskar dig Guds välsignelse att orka fortsätta många år till. Detsamma. Detsamma. Tack. Mm.